Statens fastighetsverk har sedan 2018 ett regeringsuppdrag att öka användningen av solceller. Och nu har turen kommit till Hagaparken i Solna utanför Stockholm. Uppe på taket till det mellersta koppartältet sitter nu två rader med solceller. Här finns sedan tidigare solfångare. Solcellerna beräknas generera 6 till 7000 kilowattimmar om året. Nere vid vattnet har SFV också satt upp 3 stycken provarmaturer på solcellsdrivna parklyktor. Ett 20-tal såna här kommer under vintern att installeras längs sträckan mellan södra entrén och finstugan. Parklyktorna kommer att understödjas av vanlig el så att det finns ljus även under dagar då solen inte är framme. Arbetet med parklyktorna beräknas vara klart under 2021.